Välkomna till Douglas och Tänna idag så vi ring och spring med olika hus med Filip Sjöstrand. Men vi ses. Ja, vi kör nu. Vi ses när vi är ute så. Ja, då nu håller jag på vanlig appen. Och... Ja, annars kan vi ju här i går. Ja, det har ju lukt. Vi går. Så spånar man fram till man är i huset.